Per Eriksson, till att börja med, hur är läget med dig? Det är bara bra, tack. Skönt att höra. Du gjorde ett riktigt klassmål nu mot Gävle. Det måste kännas oerhört skönt. Hur gick tankarna när du gjorde målet där? Det var väldigt kul och väldigt roligt. Vi får 1-0 i slutet på matchen och det känns ju jäkligt skönt. Och sen att vi lyckas hålla igen de sista minuterna och få med oss 3 poäng känns jättebra. Hur går tankarna inför matchen mot Kalmar nu, ditt gamla lag? Jag försöker väl inte tänka på det som jag försöker tänka på det som vilken match som helst. Det är en match som vi gärna vill försöka vinna och få med oss poäng ifrån, och så vårt fokus ligger på det. Och om man får lämna fotbollsspåret lite, hur trivs du i Jönköping? Nej, det trivs jättebra. Jättefin stad. Skönt att höra. Och vem har enligt dig hårdast skott i laget? Eller du eller någon annan? Nej, jag kan inte säga att jag skjuter särskilt hårt. Men jag får nog säga... Jag säger Jeppe. Jeppe. Och Pärlan, är det ett smeknamn du tycker om? Ja, det funkar. Det var ju en riktig pärla mot Gävle, så... Ja, okej. Lycka till mot matchen mot Kalmar nu, så får vi hoppas på fler mål. Tack så mycket. Tack.